Det var ett ganska trevligt möte. Det låg ju ganska nära oss i tiden, för vi hade precis slutfört en livsmedelsupphandling, en ganska stor, där vi hade fått ganska många lokala leverantörer och mindre leverantörer med i vårt avtal. Så därför så kändes det som att det låg nära, och vi hade mycket erfarenheter ifrån det att dela med oss, som vi hade gjort en ganska så stor resa i och med det. Det togs ju fram då en slutrapport efter de här 6 regionala dialogmötena, och det summerades också ihop i 10 insikter. Känner du igen dig i de insikterna som skrivs ner? Ja, de flesta känner jag igen mig, för det mesta som togs upp och så pratar man ju om ganska mycket. Det är en av dem i och för sig som jag inte känner mig så väldigt igen mig, och det är just den här kritiken mot samordnade upphandlingar. Den upphandling som jag genomförde, som nu har blivit klar under 2014, det är en samordnad upphandling med 10 stycken kommuner i Gävleborgs län. Och vi har 20 stycken lokala leverantörer med i den, och vi la upp vår upphandling på så sätt att man kunde lämna på en del av kommun, du kunde lämna på en enskild skola om du ville. Så att kritiken mot samordning tror jag snarare ligger i att man inte ska samordna för många varugrupper snarare än att samordna mellan olika kommuner. Så att där kan det kännas som att det kanske inte riktigt, man har missförstått vad man menade. Så känner jag i alla fall. Att den kritik jag tycker man i så fall skulle ha framfört mot samordning, det är att inte lägga för stora upphandlingar och göra så att man måste lämna på för mycket varugrupper så att små leverantörer inte kan komma in. Men däremot så är det inga problem att samordna flera kommuner. Tycker du att det är viktigt att vi gynnar lokala producenter när det handlar om att upphandla mat till offentliga kök? Ja, alltså om vi ska behålla jobb i Sverige så måste vi ju titta på det. Sen är det ju lite klurigt, för det är ju inte så enkelt. Man får ju inte ställa geografiska krav, du får inte ställa krav på svensk och sånt där, utan du måste titta på andra sätt. Jag kan också känna just den situation vi är i, så är det ju också ett annat arbetssätt att jobba gentemot de små leverantörerna, gentemot de större grossisterna, och det är också något man måste tänka på, och kanske också utifrån den region du bor i, vilka förutsättningar har du, vad har du för leverantörer, vilket också kan skilja ganska så mycket i hela Sverige. Så att, men visst, vi måste ju titta på det. Och har vi också de här djurskyddskraven som vi nu har lag på, så måste man ju faktiskt kanske försöka att handla det köttet också, så gott det går.